så skönt ni har det här. Ja, detta är en sån oas som det går inte att beskriva. Ja. Den här kolonin har vi haft sedan 2004. Ja. Och lagt ner mycket arbete. Och vi är kolonister och vill ha blommor och träd och grönsaker. Och det är det som är det viktiga för oss. Ja. Men ni berättade här innan för mig att det var du egentligen som var intresserad av kolonin. Och du var inte så intresserad. Nej, vi hade ju en odlingslott här utanför. Men så skulle man bygga det. Ja. Och då tänkte vi inte ha den kvar. Så min fru, då köper vi kolonin. Så det är aldrig i livet. För det är så mycket att göra med gamla byggnader och snickra. Det blir aldrig färdigt. Och det blir det ju inte heller egentligen. Men man har ju roligt under tiden. Ja. Men jag gav mig inte. Så att jag var här och tittade flera gånger. Och till sist var det en här. Ja. Som tänkte passa mig. Jag såg den här stora gräsmattan. Och vi har 7 barnbarn. Och då och tänkte att kan spela kubb och bol. Och vi kan ha våra födelsedagsfester här. Ja, jag var helt begeistrad. Alltså, vi måste ha den. Ja, hur ofta är ni här? Ja, nu på från april och fram till oktober. Det är väl nog här varje dag. Ja. Nu har jag väldigt mycket blommor och planterar mycket i krukor. Och det gör jag att jag måste vara här och blära vattnet. Och du också lägger ner tid på det? Ja, det är mycket ogräs och sådär som måste rensas. Gräsmattor ska klippas. Ja. Och sen lite skördar ju här, jordgubben kommer. Och potatis och dörnbär och blåbär. Är ni lite självförsörjande med grönsaker? Ja, det är vi. Björnbär och jordgubbar har vi är det som hela vintern. Och det är det vi mixar. Ja. Och har på vår yoghurt och müsli på morgonen. Ja. Så det är liksom lyxen utav det hela. Ja. Ja, det. Har man inte råd att gå och köpa en sån dyra färfrukt. Och sen har ni ju bin också. Ja. Och vi ska gå och titta lite på bina och prata lite om dem också. Ja, ja. Menar du att det finns bin här inne? Ja visst finns det det. Här finns bin här inne. Men är ni inte rädda för dem? Att de ska komma ut och stickas? Nej, alltså bi är väldigt snälla egentligen. Utan bara de får sin mat och här lugnt och skönt och om vi inte irriterar dem så rör de inte oss. Det gör de inte. De är inte runt på bordet. När det är getingar. Det är getingar. Ja, inte bi. För att de vill ha sina blommor. Mm. Och fruktblommor och sånt där. Så att nej, det gör de inte. Men det är klart att har man otur att man kan trampa på ett bi eller så. Ja, det är klart att då försvarar de sig. Och så har ni en drottning där inne. Ja, det är en drottning här inne. Ja. Nu i måndag så var vi ute i Vistor och då fick vi titta i den bikupan som min son äger där ute. Mm. Och där helt plötsligt hittar vi den här drottningen. Hon är väldigt svår. Hon är mycket. Hon är alltid i mitten och det är alltid mycket bi runt omkring henne. Mm-hmm. Och rätt så upptäckte var alltså roligt för det var precis den ramen jag fick upp och titta på. Mm-hmm. Och så sa han mentorn, där är drottningen. Och så såg vi en hon här, de hade målat den med en liten gul prick. Ah, som vi sen satt vi ner den igen och vi var mycket reda med henne. Ja, men har du något skydd för? Du kan tro, jag är fullständigt. Ja. Det finns ingenting som man kan komma i någon heldräkt. Mm-hmm. Och stövla och långa, ända upp här, vänta. För de kommer ju inifrån och kryper gärna in. Okay. Så att man måste ändå vara seriös för att, och veta att det är många människor som rotar och rör i det. Och då blir det ju att de blir lite irriterade. Det kan man gå och göra till sig själv. Ja. Då kommer in och rotar mitt hem och många människor. Det är klart man tycker det är lite jobbigt. Eller hur? Ja. Man måste visa respekt. Ja, absolut. Var seriös, visa respekt. För att de är kolossalt värdefulla. Våra bi. Verkligen. Mycket, mycket, mycket värdefulla. Så att, ja, men då får ni honung här sen. Ja, vi hoppas. Ska vi slunga för första gången. Ja, det är spännande att se. Ja. Thank you.
den ser ganska bra ut den här nu. Ja, tycker jag ser jättebra. Ska vi har vänt den, va? Ja. Gör det. Mm. Så tar vi här. Ska jag gå och hämta ny? Ja. Sätter vi ner den här. Ja, gör det. Det är snor. Så kan du köra. Idag ska vi ympa. Ja, det här har stått sedan i söndags. Detta är jungfruhonung som vi säger. Och nu ska jag ta ungefär 1,5 liter utav den honungen och tappa ner här i spannet. Och efter det tar jag honung som vi har tidigare honung som vi tycker om och bra konsistens på. Tar vi ungefär halva burken där och blandar med den här jungfruhonungen. Och sen ska detta röras ordentligt. Och efter det får det här stå i 2 dygn. Och sedan, om vi tycker det ser bra ut, så går vi ner och fyller på från jungfruhonungen ungefär lika mycket till. Och det är för att det ska kristalliseras. Att man lurar i honungen lite grann att de ska bli likadana som den som vi har i burken. Och det gör man då 2 gånger. Och det gjorde vi förra gången och det fungerar jättebra. Och sen sista gången efter ytterligare 2 dygn så tar vi allt det vi har rört om här och ympat, häller i den här stora spannen. Och det blir efter, ska man säga, 6 dygn. Nej, 4. Jo. Och sen får den stå, rör vi väldigt mycket där så det blir jämnt och snyggt blandat. Och sen efter ytterligare 2 dygn i denna så kommer vi att tappa det på glasburkar. Och sen är processen färdig. Det ser vi gör.